Viktor, Emil. Dags att vakna, Viktor. Emil är vaken. Viktor, Emil. Viktor, du måste vakna, Viktor. Jag är vaken, Viktor, du måste vakna. För det har släppts ett nytt Fortnite. Vad sa du? Det har släppts ett nytt Fortnite. Fortnite 2. Emil, det här är inte nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Köptes for season. Fortnite 2 är äntligen här. Det är ny grafik, det är ny map och det är framförallt parkour. Vadå parkour? Man kan göra parkour i Fortnite Chapter 4 säsong 1. Vadå för typ? Men framförallt, Victor, sägs det att de har fixat buggen med att det var omöjligt att vinna. Ja, det är skönt. För äntligen kan man börja vinna det här jävla spelet. Fast jag körde hur mycket som helst för gång. Jag vann inte en enda gång. Nej, när vi kört så här, det var som en sjukt bugg liksom. Det gick liksom inte att vinna. Jag tycker ska vi inte bara hoppa in i ett spel och se om de har löst buggen eller det inte. Det tycker jag. Det är framförallt det jag vill testa. Så ni ser, jag är fortfarande samma fisk. Nytt Fortnite, samma fisk. Fisk, annat hav. Och jävlar, det är fest här, Emil. Det är nytt, Victor, ser inte, det är ny loading. Kom igen, kör schack med mig, kör schack med mig, kör schack med mig, kör schack med mig. Ja, Victor, jag kan spela schack med dig. Oh, let's go. Det är en ny map, Victor, kolla på mappen. Den är rymden, oh, fan. Det är rymden. Och det finns massa snö där borta, Victor. Var ska vi? Med snön antar jag. Det finns ingenting där borta, Emil. Jo, det finns lite container. Om vi åker längre bort hit typ, så finns det lite. Men jag kommer aldrig komma nå dit bort, Emil. Kommer du inte? Nej, verkligen inte. Okej, men det här var skitdåligt ju. Okej, Victor, vi spring hit. Det är någon annan här, Victor. De slåss mot djuret. Första killen i Fortnite 2. Han är nästan downad. Är det knockad? Han är död. Ja, boom! Boom, baby! Boom! Radera datorn! Radera datorn! Ta livet av er själva! Wow, Victor. Ta livet av er själva! Wow, det där var lite... Sorry, jag vet... Jag bara... Jag tror jag gjorde parkour, men... Nej, Victor. Jo. Jag kan visa hur man gör parkour först. Så kan du få se. Såg du? Parkour? Jävlar, jag får testa. Ja. Så, nej, du parkour. Du behöver bara springa, spring bara rakt mot den. Ja. Så, jag tog runt den snabbt. Ja, kolla, du gör så här. Ja. Ja. Hur ska jag göra? Kolla hur jag gör. Okej, jag testar. Okej, här kommer jag. Nej. Nej. Så, hade du sönder den? Jag tog mig igenom parkour. Klicka på 7 en gång, Victor. Åh, jävlar. Jajamän, det finns nya uppdateringar. Jag tar ammo. Men Emil. Mm. Vi måste jättelångt. Oj, Victor. Nej, den där kan vara ju bra om jag ska springa långt. Nej, aj. Ja, oh, Victor. No, I like where this is going. Det här är också nytt. Woohoo! Först att man kan tydligen få poäng om man hoppar, gör olika tri... Åh! Oh! Jävlar! Här kommer vi. Där är någon där, där är någon. De är där. Till vänster, till vänster, till vänster. De är där framför oss. Död. Jävla sämst. Och skitdåligt. Ta livet av dig själv. Det var en till, Victor. Här. Han kommer mot oss, tror jag. Ja, han är här. Oj, oj, oj. Oj, ta livet av dig själv och hela din familj. Victor. Du måste sluta säga så. Ja, jag vet. Jag tar det långt. Jag har inga skott, Victor. Till något vapen. Varför vi landade åt helvete fel? Helvete. Gjorde vi för fan inte alls, Victor. Vi landade åt helvete rätt. Det finns rykten om att det finns en bannhammare. En bannhammare? Som man bara raderar dem från servern. Mm. Tänk om vi får ett epic victory real. Det är super ganska... Vi har typ dödat jättemånga. Jag har dödat 3 stycken. Shit. Jag har dödat 1. Hallå! Det här spelet fungerar ju obviously inte. Det känns som det här är fan sämst. Det händer ju ingenting här ju. Emil! En epic! En legendary rocket launcher! Ja, Victor, du har hittat den här tornen! Om vi är här till länge, då kommer vi se alla kistor som finns i det här området. Det är som att vi claimar det typ. Men det kan också komma en boss nu. Jag har ju en epic rocket launcher. Så det är bara lugnt. Jag kan bara mata den. Nu går... Let's go! King of the castle! Man ser alla kistorna ju! Jag sa ju det, Victor, det är helt sjukt! Banna med Emil! Wow! Jag kikar, Victor, här! Vadå? Spring! Det jag la ut en grej som man kunde studsa på. Du sa ingenting! Men jag sa ju här! Du kan inte säga här, jag fattar, hur ska jag kunna fatta vad här, Emil? Emil! Kommer du dö, Victor? Emil, jag har bara ett alternativ. Åh, jävlar! Jävlar, Victor! Där är jättemånga, Emil. Jaså, du menar bazooka? Oj, titta vad jag är nära! Nej, jag är downad, Victor! Jag är downad, så var det fan fler ju! Vad händer? Victor, det här funkar inte! Jag fattar inte vad hände! Jag fattar inte vad som hände! De flög mot mig. Det här spelet funkar inte! Vi måste testa igen! Ja, men där är den ju! Den görs redan för att skjutas iväg. Kan man, är det här möjligt? Jag tog dit av mig själv, Emil. Det sjuka, Victor, är att alla är vänner här. Men så fort man kommer till den Fortniten så blir man ovänner. Det var säkert för att någon pruttade i bussen, Emil. Let's go!
finns någon som skjuter. Det är ingen vapen. Jag är död. Nej. Men. Men. Nej! Nej! Alltså, det är fortfarande något konstigt på det här spelet. Det är typ fortfarande buggat alltså. Åh jäklar Viktor! Vad? Jag vill inte vara sån. Oh my god Viktor. Screen recorder det här Viktor. Det gör vi ju. Screen recorder det här. Nu. Ah! Det är den här ju. Jag kommer. Jag har pilbåge. Varför tar det så lång tid att ladda om? Jag hade bara ett skott, okej. Okay. Åh, oh, ser du? Enkelt. Får se igen, visa det. Åh oh, jävlar, åh oh, jävlar. Åh oh, jävlar, åh oh, jävlar. Men va? Har du också en? Ja. Åh, oh, då vill jag inte ha den nu. Ah, shit. Sköt mig från sidan. Åh oh, nej, fuck cirkeln. Åh, oh, jag kan inte hoppa ner här typ, eller? Kom igen. Jag fastnar i några jävla träd. Vad är det här? Oh, jag dog, jag dog. Yes. Hjälp mig. Hjälp. Min bror. Hjälp mig. Kom igen. Ta dem. Nej, fan också. Det är buggat ju det här spelet. Återigen bugg alltså. Jävla gråa vapen. Jag dricker den goda juicen. Oh. Vart är de, Viktor? Jag vet inte vart några är. Det är ingen. Jag kommer gå över hit. Evel, det är fan den här. Det är någon annan som skjuter på honom också. De är till, de är fan skitmånga, Viktor. Till vänster. Det här är mors. Hjälp, Evel. Men för helvete! Nej, kom igen! Bakom mig! Det är överallt! Det är för mig överallt! De har buggat, Viktor! Fuck! Och jag, Viktor... Nej! Ah! Det där är skitdåligt, Evel. 30:e plats. Det är många uppdateringar i det senaste Fortnite. Men det tråkigaste är att det fortfarande är buggat, Viktor. Let's go! Och en gigantisk kista! Och bannhammaren! Rare vapen! Shock splash! Guld! Spider-Man! Vänta, de skjuter. Är det du som skjuter? Dö, Spider-Man! Är det någon där och slåss mot dig? Ja! Vart är han? Vart är han? Ah! Och jag... Dö, Spider-Man! Ja då! Där. För helvete! Dö! Ja då! Boom! Boom, baby! Banka i hamrad! Det där är vad jag kallar en riktig Fortnite! Vilken intensiv start, Evel. Alltså, det här jag snackar om, Victor. Nu fortsätter vi bara så här. Fast mer. Hårdare, bättre, snabbare. Det är ju någonting som pågår här framme. Det är skott mot 110, typ. Om vi tar oss upp på kullen så kanske vi kan titta ner på dem. Där är de. Åh, jävlar. Nice. Jag tog två stycken. Nice. Åh, jävlar, bandhammaren. Åh, titta, jag kommer. Han bandhammar mig. Åh, nej, jag bara bandhammar. Nej! Viktor! Du också! Åh, min kamera är också död. Jag är på väg. Vi har träffat dig. Jajamän. Jag börjar kunna mappen utantill, känns det som. Är de här? Är de här? Ja. Han kryper åt det här hållet. Vad ska jag göra med dem? Ha kvar honom, Viktor. Viktor, vi har gisslan. Viktor, Viktor. Vad som än händer så får vi... Nej! Gisslan dog. Nej! Jag saknar honom, Emil. Jag saknar också gisslan, Viktor. Vad har hänt här? Vad är det här? Du river fan på dem. Ja, det är väl nice. Han har skjutit bara slagt framifrån. Med min jag bästa. Med. Knockad! Eliminerad! Där borta är de. Ja, där. Shit, röken. Han är här på sidan. Jag har ingen skott, jag kan inte... Jag har skott men jag kan inte använda dem för jag träffar inte. Varför har jag inget skott? Jesus Christ. Jag har inget skott för någonting. Nej, jag är downad. Du gjorde 36, Victor! Oh. Är du redo att förnedra de här små bebisarna vi spelar mot? Ja, jag är redo att förnedra de nyfödda fostren. Det är ju ett gäng stora nyfödda foster som vi spelar mot. Ah! Och två stycken här inne. Fuck, jag har inga skott kvar. Det jag springer, jag flyr. De är här inne. De är utanför, Victor, och lurkar. Jag ser ju det skugga. Nice. Den här kart... Oh shit, det är den här ju! Det känns som han Hammer Guy också är någonstans. Jag här. Hjälp mig! Tänk vad. Nice! Ah. Det känns ändå som att det börjar gå lite bättre. Lite. Ah, bakom mig! Där! Är de nära? Ja, bakom här. Nej! Han hoppar in i bilen! Tappa dem! Nej, nej! Nej, jag är död! Ta!
Jag har inga vapen som är bra för det här. Kom igen. Herregud. Kom igen, Victor. Jag har inget skott. Ja! Oh my nice. God. Oh my god. Fan vad nice, Victor. Det där, oh, jävla, vi är så jävla duktiga på det här spelet. Oh, thank you. Det är den här. Ja. Den här, skjuter. Där, kolla. Ja. Ja. Nice. Okej, Victor, we are going for that epic victory. Vi går för that epic victory royale, för fan. Hjälp mig. Ja. Nice. Ja, det kommer till. Kommer till. Vart då? Här, här. Utanför. Ja, död. Det är en till här ute. Okej, nu. Oh, oh shit. Som är. De är här också någonstans. De går på taket här, låt som. Ja, de är på taket här. Här nere. Hurra. De är nere nu. Död. Har ni en till här? Två stycken. Nej, jag är dömnad! Nej! Ah! Fan, Victor! Nej! Det där var ju den omgången det skulle ske! Nej, men det gick så bra ju! Oh, ja, obviously så funkar ju fortfarande inte Fortnite. Helt jävla omutvinna. Alltså, jag dödade 6 stycken. Hur många som kör varje match? Typ 7? 7? Typ 7? 7? Ah, alltså, det är sjukt. Jag dödade 6 stycken. Vi kör mot 7 personer. Jag skulle säga att vi vann alla, typ. Ja. Ah, ja. Gillar det här klippet om ni tycker vi vann.